äntligen tagit mig hit till Slakthuset återigen. Ny upplaga av Great Swedish Beer Fest. Det andra passet har börjat här nu i eftermiddag. Och jag missade den första tyvärr på grund av jobb. Så ska se vad som har skett där. Ska leta upp lite andra som jag vet har varit här på förmiddagen också. Och få lite utlåtande. Och såklart så ska jag också snacka med lite bryggare och så här framöver. Jag kommer... folköl och dunka här från som var med i ölkalendern förra året. Så är det. Hur är läget? Ganska bra. Ja. Var ni här i förmiddags också eller? Nej. Nej. Vi var i butiken så nu kör vi kvällspasset. Ja, det låter bra. Jag kom precis också så nu är riktigt törstig på öl. Ja. Så. Ja. Vi ses i vimlet. Det gör vi. Mick, så vi hörs också här i Sorlet på Slakthuset. Frans har jag med mig här. Jajamensan. Trevligt att träffas. Tack. Ny bekantskap. Både som person men också som bryggeri. Eller inte riktigt. Jag har druckit en öl från er innan. Lockerby bryggeri som du representerar. Och det var någon julöl. En dubbelbock vill jag minnas. Ja, midvinter någonting. Ja, midvinternatt. Det var våran, ska vi säga, våran dubbelbock som vi kör under vinterhalvåret som någon slags julöl eller mörk vinteröl helt enkelt. Och kommer den nu igen 1 november? Ja, jajamensan. Då kommer den på flera butiker i hela Västernorrland i och med att vi kommer därifrån. Och sen är han ju beställningsbar till hela Sverige. Ja, ska vi se minnet här. Härnösand var det väl? Jajamensan. Ja, jag har gjort min läxa lite i alla fall. Ja, imponerande. Men hur länge har du haft Lockerby? Vi registrerade varumärket 2016 och byggde då ett helt nytt bryggeri på våran fastighet. Så det var färdigt där under vintern 2016-17 så hade vi ut ölen sedan dess på Systembolaget. Ja. Är ni lokala bara med vissa, eller går det att beställa till hela landet? Ja, alla våra öl går att beställa till hela landet. Så att, det är bara att gå in och kika på vår hemsida eller via Systembolaget och söka på oss. Ja. Hur har mottagandet varit här på festivalen? Det är väl första gången ni är här? Nej, vi var även här 2019. Det var 2019, ja. Det var ju det året vi startade upp den. Just det var inte coronaåret. Nej. Det var 2020, så. Just det. Ja, men hur är... Det är alltid roligt att vara här i Malmö och nu har jag till och med varit som besökare här också i fjol då, i och med att vi inte ställde ut då. Ja. Men det är en enormt härlig atmosfär och det är så rolig mässa på det sättet att vi har ju sålt våra fat redan nu innan vi har satt igång, så att vi bryggare, vi hjälps åt och kränga de här om man är ensam eller... Ja. Så det är enormt roligt att vara här. Ja, men jag tycker det är fantastiskt att de har lyckats hålla liv i det här. Och det har ju varit en tuff start. Liksom. 2019 var ett härligt pangår. Sen så kom pandemin, det blev en sittande festival, men ändå en festival. Ja. Och sen som nu så har vi en skyhög inflation som påverkar. Så folk håller i sina ölkort lite mer. Men... Så är det. Men det tycker jag ändå att... Den här typen av festivaler gör ju ändå att många människor blir ytterligare medvetna om ölsorter, om hur kulturen ser ut i hela Sverige. Så det är inte bara en ölfestival för oss då, utan det är en kulturbärare just av det här hantverket. Ja. Vad har ni haft påkopplat här på förmiddagen och vad har ni påkopplat nu och vad har folk sagt om? Ja. Första passet så hade vi havsbris som en California Common, en mellanmörk lager. Går alltid bra. Den gick jäkligt bra på förmiddagen också. Sen hade vi Inlandsis som är våran Imperial Stout som är lite starkare. Som gick lite segt där på första delen av första släppet. Då. Men senare så kom den igång riktigt bra. Ja. Tömde ett 20 liter fat ganska snabbt. Så den Stout är alltid roligt att servera. Stoutdrickare, de är hängivna. Ja. Och nu på andra delen så har vi kopplat på våran jättepopulära IPA då, min Natsol. Som en, det är en vanlig amerikansk IPA, heter Old School helt enkelt. Ja. Och sedan även den här midvinternatten då, dubbelbocken har vi. Och den går jättebra just nu. Ja, jag kan förstå det. Jag ska prova min Natsolen där.
sen när vi har snackat klart här. Ja. Men nu så tänkte jag också att du ska få quizza lite här. Oj då, med mig. Spännande. Men det får ni inte se här i det här klippet från GSBF, utan ni får ju vänta till december till min ölkalender som kommer då. Vi får se hur långt Frans tar sig i tävlingen. Så nu säger jag tack för den härliga pratstunden, och så stänger vi av kameran och sen så blir det lite quizfrågor efter det. Så vi ses. Jajamensan. Så, då har jag ryktag i Niklas. Yes. En av dem bakom Nemus. Yes. Litet bryggargäng som håller till nere i källaren på Bishop's Arms. Exakt, en del av kollektivet Minus 1. Precis, det är den nya generationen lite. Det är de gamla som Elm Eleven och Giant Brothers, och de har gått vidare. Ja, precis. Det är bara Kapusta som är kvar av det gamla gardet. Men så har ni kommit in lite nya här. Nemus, Padawan, Regulators. Yes, och Inevitable. Inevitable, precis. Jag måste säga, jag blir jäkla imponerad vad ni i Nemus har gjort. Ja, kul. Det har varit riktigt trevliga bärs, och ni har ju fokuserat på lite mer klassiskt också. Ja, vi gillar ju mer tyska lagers och lite mer klassiska stilar. Så det, det finns ju så mycket folk som gör IPA redan, och vi tänker att de gör det så bra att vi fokuserar på de klassiska stilarna istället. Ja, och jag såg ni hade med er... Ni har väl någon nu också, en klassisk... Ja, exakt. Jag själv runnit en svartspel. Ja, härligt. Jag har inte hunnit prova någonting. Och så, ni hade någon på förmiddagspasset också? Det var samma faktiskt. På samma, ja. Samma. Så, hur har mottagandet varit här? Det har varit bra när folk verkar tycka om den. Jag tycker det är lite läskigt när man burkar öl ibland och sånt. Men, ja. Ändå, folk verkar tycka om den. Men du vet, Kask är det nya liksom. Ja. Jag älskar Kask och jag vill att det ska bli mer Kask runt om på krogarna. Ja, jag med. Men vad har ni i pipen framöver här? Vad blir nästa steg här, tänker ni? Alltså vi pratar hela tiden om att vi vill starta ett bryggeri, men det är väl... Vi tar det lite som det kom. Vi börjar nu med Minus 1 och liksom bara ser vad vi kan... se om det finns en marknad för oss. Och bara, ja. Det är ett bra sätt för oss att testa på stilar och se om folk faktiskt tycker det är skoj. Så vi vill hålla på med Minus 1 ett tag och sen får vi se om det öppnar upp någon chans att starta något eget. Ja. Jag minns... Hamnade ju vid samma bord som er för en massa år sedan skånska dryckesproducenter tillfälligt fanns i Folkets park där. Det var faktiskt du som berättade om Minus 1 för oss första gången. Så innan dess så hade vi aldrig hört om det. Se där! Så utan dig hade vi nog inte varit med här faktiskt. Se där! Ja, det gläder mig att man kan vara en del i historien, vart den tar vägen. Ja, men kul! Som sagt, jag är... Mycket imponerad av det ni har gjort hittills. Det har varit bra grejer. Kul. Och nu vill jag verkligen testa lite svartspel här på Kasa. Nice. Och vi ses på Bishops nästa gång. Ja, gör vi. Så. Då drog jag loss från montern. Det precis började bli lite kö här. Rocky Point. Jajamän. Välkomna till festivalen. Tack så mycket. Debutanter. Ja, precis. Ja. Första gången för oss. Och första gången för mig också. Ja, ni är ju relativt nytt bryggeri. Ja, precis. Det är 2-3 år om jag inte minns helt fel. Det är nya. Ja, och det är ju förstås en liten ordvits med namnet eftersom det är västkusten. Rocky Point. Ja, precis. Åsa. Ja, ett surfbryt nere i Åsa, som jag förstått det. Så det är ju lite surfare som varit med och startat bryggeriet. Så det är mycket surftema på helheten. Ja, precis. Hur har de här 2 åren varit sen ni drog igång med det hela? Nej, jag började ju för 2 månader sedan ungefär. Så Jag är ganska ny också själv i det hela. Men som jag har förstått det så har det varit ganska bra start. Ja. Mycket fokus har vi legat på våran restaurang nere i Åsa. Ja. Som speciellt under sommaren har gått väldigt bra. Och det är där vi säljer det mesta av våran öl. Ja. Och så lite
par öl som ligger ute på Systembolaget också. Mm. Ja, för ni var lokala först när ni kom, så det var svårt att få tag på era öl. Ja, men nu har det släppt ut och allt går att beställa. Inte allt, men vi har fyra öl som vi valt ut som vi tycker är en bra uppvisning av vårt sortiment. Och som finns främst då i de lokala butikerna, men också i beställningssortimentet då, såklart. Ja. Ja, nu har ni på en Oktoberfest och Sunset Beach. Exakt. Här. Hur har mottagandet varit med ölen här på festivalen? Nej, men det har varit bra. Mest har det ju varit Napalm som har gått, såklart. Det är ju lite det folk är mer intresserade av på sådana här festivaler. Men det har varit väldigt bra feedback. Alla har varit nöjda och en del som har kommit tillbaka flera gånger liksom. Ja, men man hittar ju sina små guldkorn så. Och så vill man dricka mer av dem. Så. Det är kul, det är kul. Men vad händer det något speciellt framöver för Rocky Point? Vad är nästa steg? Just nu är fokus på att liksom bygga ut bryggeriet, öka kapaciteten. Vi har beställt lite nya jästankar som förhoppningsvis kommer snart. Får vi se, liksom optimera bryggverket och lokalen vi har och så småningom burklina, kanske större lokal, större bryggverk. Hur många liter har ni kapacitet till? Just nu är det 1500 liter bara. Ja, plus vad är det, 200? Ja, det är några små 200 liters tankar också, vad är det, 1000 liter kanske. Men det kommer bli utökat då till, det kommer en 1000 liter och en 500 till, så det är nästan dubblat då. Så det är just nu liksom kom upp i volymen så att vi kan skaffa en egen burklina och börja pumpa ut mer och mer bärs. Ja. Det är där pengarna ligger liksom. Jag hoppas jag får möjlighet att kika förbi taprummet. Absolut, också. Hoppas jag med. Men det är inte bara en sommargrej, utan ni kör det öppet. Nej, det är öppet liksom året runt. Ja. Torsdag till lördag. Ja. Men är ni i Åsa, Kungsbacka trakten där, så liksom sväng förbi tycker jag och kolla in Rocky Point. Absolut, tycker jag med. Så, men nu ska jag testa, vet ni, Rocky-toberfest helt enkelt. Så den har inte jag druckit innan. Så. Nej. Stort tack för den här pratstunden. Tack själv. Patrik från Bryggverket. Jajamän. Det är Umeå va? Det är Umeå. Ja, precis. Hur har festivalen varit här? Som vanligt, alltid superbra. Svinbra uppstyrd. Det är bra instruktion. När man kommer hit så har man har koll på vart man ska vara och vad man ska göra. Superbra, hur bra som helst. Det är som en brewcation. Man kommer hit, man har med sig fyra fat. Man nätverkar och hänger med bryggkompisar och så serverar man helt peppade människor. Hur bra som helst. Vad har ni haft med på granarna? Vi hade Stout of Heaven. Essence in the Abyss, en jättestadig 11% stout. Och så hade vi våran Isom IPA som en West Coast IPA. Ja. Och så Megasaurus, en 8% i suröt som har bryggt tillsammans med Brygghus 19. Och så våran L som är lager, en krispig tysk lager. Ja. Just den Megasaurus tror jag drack på lådan i Stockholm. Ja, precis. Den och Stout of Heaven tog slut. Så ja. De är slut. Ja. Ja, men den var jävligt trevlig, den Surusen, vill jag minnas. Tack. Mycket. Ja, jag har inte hunnit prova så mycket öl här under festivalen hittills. Jag missade tyvärr första passet idag. Okay. Så. Men nu ska vi också testa dig på lite quizfrågor. Ja, Så nu kommer vi klippa här från GSBF återigen. Ni får vänta till december på att se hur det går för Patrik. Så nu, redo för lite quiz. Ja. Ja, Glenn. Hesa Glenn har ljudit, eller vad är... Ja, absolut. Ja, men vi har... Ja, men klockan är 22.30 här nu. Yes. 35 till och med snart. Men ja, GSBF är över för i år. Tack Björn, det är det. Och lika roligt som det är när vi öppnar portarna, lika lättande är det när vi är klara. Ja, jag förstår det. Ja, man bara, yes, vi gjorde det i år igen. Ja, men sammanfatta årets festival. Jag missade ju tyvärr första passet.
Ja, men du... Dumt, man måste jobba och ha sig. Ja, gud, ja. Ska man ha en vanlig sysselsättning också, ja, exakt. Utöver sitt intresse. Jag sammanfattar det med ett ord, njutning. Ja. För nu är detta femte genomförandet. Vi har en viss rutin. Ja. Vi har ett samarbete med eventkoordinatorutbildningen i Landskrona som är fantastiskt. Det är helt otroligt. För när jag är sysslolös, då flyter det. Och då vet vi att då är det top notch. Ja. Ja. Så att, nej, det är njutning. Och sen är det så att visst är allt detta, så är man, när man är inte så, när man har lite att göra, då är man understimulerad, man och man, jag. Och då kan man bli lite frustrerad. Men man får ju se på den bra sidan att när det flyter, då är det nice. Precis, det är ju det. Alltså, ja, men... Ja. Ni ska ju inte ha något att göra idag för att allt ska vara klart. Ja, men vi har ju jobbat fram till idag. Ja. Det är ju nu vi ska inte jobba. Nej, precis. Så, men ni har ju gjort lite ändringar. Det är ju bara två pass på lördag. Yep. Ni har ju haft två dagar innan. Eller ja, men we bring back. År 2019 körde vi en dag. Sen har vi kört tre år med två dagar. Ja. Och nu körde vi tillbaka till en dag. För vi insåg att vi växlade upp, ja, men kanske lite för snabbt. Vi trodde att vi skulle fylla ut tre pass. Men istället så, nej, vi backade bandet och så får stämningen växla också upp med hänsyn till hur många gäster som är i huset samtidigt. Och då tycker vi att, men då räckte det ju faktiskt med två pass. Ja. Yeah. Så att det är egentligen bara det, att vi hade inget behov av fredagen. Nej. Så nu kör, och dessutom så har vi adderat Great Swedish Beer Awards. Så det adderar ytterligare en dag för alla som ändå kommer hit. Och sen har vi branschmässan Nordic Craft Beer Forum. Precis. Ja, och det tar ju också dagtid och sen kväll. Alltså, nej, det räcker. Alltså en dag GSBF är fullt tillräckligt. Och det har jag hört från vissa av bryggarna också, att de är så här, skönt att bara en de dag gillar och hålla ihop det. Liksom, absolut. Så här. Ja, men fredagen vi fokuserar på, som du sa... konferens, lite awards på kvällen, lite förmingel och sen på lördagen så håller vi festival. Och... Ja, men en effektiv festivalhelg, alltså med utmärkelser till Sveriges tre bästa. Alltså, ja. Se, vilka var det? Det var Sanna som vann årets kulturbärare. Ja. Sanna Lindberg. Yes. Och Pine Ridge vann årets bryggeri. Yes, Falkenberg. Och var det Artut också? Stämmer. Du har alla tre rätt. Du går vidare till nästa. Du kunde visa det till semifinal. Yay! Jo, det stämmer. Det är väl Jämtland, va? Östersund. Östersund. Och, amen. Det är inte en bar jag har besökt. Det är väldigt sällan jag är i Östersund. Så, men det, här, det är väl folket som röstar, va? Ja, men så är det. Så är det. Och vi har ju rent technology lyckats med att man kan bara rösta en gång per IP-adress. Och vi har liksom begränsat möjligheten till att hitta på fuffens så kallat. Men vi går redan nu och funderar på, det gjorde vi redan efter förra året, att se över möjligheterna till att kombinera en jury med folkets röst. Ja. Faktiskt. Inte för att vi tycker att årets vinnare på något sätt inte ska ha sina medaljer. Absolut inte. Men vi tycker ändå att vi kan ändå lägga en kvalificerad jury ska också sitta och säga detta. Ja, ja. Lite Melodifestival Eurovision tänkt där. Förutom att vi har fem delfinaler. Ja, så ja. Ja. Ja, men de sköter jag med mitt ölquiz. Yes, man. Så, yeah. Ja, men himla stort tack Glenn för att ni gör detta. Det här är så otroligt viktigt. Alltså, jag helt ärligt Björn. Så. Hade vi inte haft dig så hade vi aldrig gjort det här. Nej, men sluta nu. Sluta nu. Nu bara smörjer du mitt kråse. Det är ömsesidigt. Nej, men, ta mig direkt i final. Ja, men det är otroligt. Ja. Och, men ni har haft det tufft. Tuff start med, eller första året var ju kanon. Och sen fick första året var ju faktiskt normalt. Ja. Så. Och sen fick ni corona. Ja. Det har varit bekymmer. Och ni lyckades ändå genomföra en sittande festival. Och sen så var det fortfarande corona, var tufft. Folk vill, ska vi gå verkligen och träffa folk? Och sen kommer det inflation på det. Liksom. Ja, någon jävla världshändelse har satt rubriken för varje år.
Så jag är oerhört glad att vi faktiskt har en festival i år i vår stad. Ja, ja. Men nu nu har vi klockan har slått 22:30. Nu har vi stängt butiken. Sista servering och vi är på väg ut. Och jag har väl hört att det är Taproom som är efter feststället kanske. Stortappen eller, så kallat. Stortappen. Anders och Lee har karaoke night. Oh, så att jag vet ju vilken sång jag ska sjunga. Vilken för då har Anders bestämt. Jaså? Men vi ses ju där. Ja. Kanske, det kommer på film, vi får se. Ja, absolut. Ja. Jättebra. Tack Glenn. Tack Björn. Tack från Great Swedish nu. Så ses vi i ölkalendern sen.